Lukas 5, vers 1-11. En gång när han stod vid Genesarets sjön och folket trängde sig på för att höra Guds ord, fick han se två båtar ligga vid stranden. Fiskarna hade gått ur för att skölja näten. Han steg i den ena båten som tillhörde Simon och bad honom att ro ut ett litet stycke. Sen satte han sig ner och undervisade folket från båten. När han hade slutat tala sa han till Simon: ro ut på djupt vatten och lägg ut näten där. Simon svarade: mästare, vi har hållit på hela natten utan att få någonting. Men eftersom du säger det ska jag lägga ut näten. Och de gjorde så och drog ihop en väldig mängd fisk. Näten var nära att brista och de vinkade åt sina kamrater i den andra båten att komma och hjälpa till. De kom och man fick så mycket fisk i båda båtarna att de höll på att sjunka. Då kastade sig Simon Petrus ner vid Jesu knä och sa: lämna mig, Herre, jag är en syndare. Ty han och de som var med honom greps av bävan när de såg all fisk de hade fångat. Likaså Jakob och Johannes, Zebedaios söner, som hörde till samma fiskelag som Simon. Men Jesus sa till Simon: var inte rädd. Från denna stund ska du fånga människor. Då rodde de i land, lämnade allt och följde honom. Fiskeundret visar inte bara på Jesu makt över skapelsen, utan också omsorg om fiskaren Petrus. Jesus tar i evangelierna gärna emot hjälp av människor, så som när han nu lånar en fiskebåt. Se hur Petrus i den överfyllda fiskebåten väcks till insikt om vem Jesus är. När vi möter riktig godhet blir också sprickorna i vårt eget liv tydligare. Jesus lämnar oss inte. Han säger istället att vi ska släppa taget om vår rädsla. Kan din rädsla för att bli avslöjad och bli övergiven få dig att tveka inför Jesus? Kan rädslan också hindra andra relationer att djupna? Jesus, du är god. Tack för alla dina gåvor som får finnas i mitt liv. Jag tänker speciellt på bli kvar hos mig. Låt ditt ljus lysa in i hela mitt liv. Låt mig få vara i din tjänst.